Det finns väldigt mycket på internet, och för att hitta exakt det du söker efter så måste du kunna beskriva det väldigt exakt. Söker man efter Eiffeltornet så då kommer man att hitta Eiffeltornet. Men om jag söker efter ett högt torn så kan det vara svårare att hitta alla tänkbara alternativ. Men då kan jag använda mig av avancerade sökattribut. Och vi ska börja med att titta på asterixen. Asterixen är någonting som ersätter ett ord. Så om jag vill till exempel söka någonting som är det högsta i Storbritannien, så kan jag skriva så här. Och jag vet inte om jag söker efter en byggnad eller ett torn eller någonting annat, så jag sätter asterixen istället. Och som resultat får jag då tallest structures, tallest church buildings.